vi ska fortsätta med operatorprioritering och hur man uttrycker det i en grammatik. Och ni kanske kommer ihåg att det finns något som heter termer och faktorer. Termer är saker som man kan plussa upp med varandra och faktorer kan man fungera i. Så att om vi har till exempel 9 gånger 5 plus 2 gånger 3. Då är 9 och 5 faktorer. Det är en faktor och det är en faktor. Och även 2 och 3 faktorer. Och sen 9 gånger 5 tillsammans kallar vi för en term. Och 2 gånger 3 tillsammans kallar vi för en term. Och alltihopa sen blir ett uttryck. Och då skulle man kunna göra en grammatik som ser ut någonting i den här stilen. Ett uttryck är en term plus en term. En term är en faktor gånger en faktor. Och en faktor sen är ett tal. Det ger rätt prioritet på operatorerna, men har nackdelen, ja, vad har den här grammatiken för nackdel om man ska kunna räkna plus och gånger? Ja, den stämmer ju bara med just ett tal gånger ett tal plus ett tal gånger ett tal. Vill jag ha någonting annat som 9 gånger 5 plus 2 och sen stannar där, då blir det fel. Så att vi får göra om den lite för att det ska bli mer flexibelt, men grundprincipen är detsamma. Uttryck innehåller termer, termer innehåller faktorer och faktorer innehåller tal. Det vi får göra nytt här det är att försöka göra godtyckligt långa listor av saker, inte bara två. Om jag säger så här att en term ska kunna vara 9 gånger 5 som jag hade där, men det ska funka och haka på gånger 3 godtyckligt många gånger. Och det ska funka med ensam siffra. Ja, då är vi tillbaka i vårt exempel som heter list, där man kedjar på plus en siffra. Och där kedjar vi på gånger en faktor till. Så att vi kan säga så här, en term. Ja, den kan vara en ensam faktor. Eller så kan det vara en existerande term, där vi har kedjat på gånger en faktor. Så antingen en ensam faktor eller en term gånger en faktor. Och vill vi klara division också, ja, då är det, division har ju samma prioritet som gånger, så att då kan vi kedja på en regel till här som säger att ja, en term kan också vara en term och så kedjar vi på delat med en faktor. När det gäller uttrycken, ja, ett uttryck kan vara en ensam term, 9 gånger 5 till exempel. Eller så kan vi ta en ensam term och kedja på, eller fel, vi kan ta något som redan har kallats ett uttryck och kedja på en faktor till. På samma sätt som att en term är en term man kan kedja på nya faktorer, så är ett uttryck antingen en term eller ett existerande uttryck där vi kedjar på en ny term med u plus till. Så, samma princip som i våra listor förut. Lägg på en ny sak på slutet. Och det får ju också effekten att det blir vänsterassociativt precis som det ska vara. 3 gånger 2 är en term, plus 3 gånger 7 som är en term, det tillsammans, eller rättare sagt det där börjar med att bli ett uttryck.
det tillsammans, uttrycket plus en term, det är ett uttryck. Och så kan vi ha på hur många mera termer som vi vill och göra nya uttryck av det. Så. Och vi behöver även tala om vad en faktor är för någonting. Nämligen ett tal som vi vill säga. Kan vi lägga till parenteser också på ett enkelt sätt? Ja, vi kan säga så här att ja, om jag stoppar in en ensam siffra här, ett tal, så är det på något vis den minsta enheten. Men överallt jag kan stoppa in ett ensamt tal, där skulle jag kunna stoppa in ett parentesuttryck, hur komplicerat som helst. Så visserligen får man sedan gå in och parsa in i, innanför parentesen och se vad det står där. Men ett parentesuttryck är också en minsta enhet på samma sätt som en siffra när det gäller hur man stoppar in det sen i uttrycket. Så att en faktor kan vara ett tal, eller så kan det vara två parenteser med ett uttryck vilket som helst emellan. Så, där har vi då en grammatik som specificerar uttryck med gånger och plus, och det är rätt prioritet och det är också rätt associativitet. Och som sagt, vill jag lägga till fler operatorer med samma prioritet som gånger, ja, då får jag införa en produktion till, till exempel t delat med f. Och om jag vill ha minus så lägger jag till u minus t på samma sätt som u plus t. Så att då kan jag kedja på en ny term på slutet med minus istället för bara plus. Man ser prioriteten här genom att uttryck innehåller termer, termer innehåller faktorer. Alltså gånger är, ska vi säga, längre ner i parstermen om du och plus är högre upp. Alltså har gånger högre prioritet. Så. Om vi nu har lite koll på grammatiken och hur man skriver grammatiken för olika typer av språk, så nästa sak vi ska se på det är vad ska parsen egentligen göra för något? Ja, den ska analysera inmatningen, jämföra med grammatiken och bygga trä. Ja, kanske det. Men vi har olika sätt att specificera vad resultatet av parsen är. Och då kommer någonting som kallas syntaxstyrd översättning. Kompilatorn översätter ju från sitt källspråk till sitt målspråk. Och allt sammans styrs av syntaxen. Att när man har hittat någonting i grammatiken som matchar en regel, till exempel de av våra regler som handlar om att prata om plus, då ska man översätta det till någonting, mata ut någonting. Kanske bara skriva plus på skärmen eller vad det är för något. Och den här översättningen styrs då av syntaxen, eftersom den styrs av grammatikreglerna. Och då finns det två sätt att göra det här. Två typer av syntaxstyrd översättning. Och den första är syntaxstyrd definition, kallar man det.
på engelska syntax directed definition. Och sen finns det syntaxstyrt översättningsschema. Translation scheme på engelska. Då ska jag förklara vad de här är för någonting, men allra först så ska jag lägga till ett par korta förklaringar som ni inte kommer att förstå till att börja med. Attribut i trädet respektive semantiska aktioner. Vad då attribut i trädet och semantiska aktioner? Ja. Om vi börjar med den syntaxstyrda definitionen av attribut i trädet. Attribut känner ni kanske igen att det är man kan sätta värden på olika saker, men olika saker är attribut. Till exempel i relationsdatabaser talar man ibland om att relationer, det vill säga tabellerna har attribut och attributen är helt enkelt kolumner i tabellerna som kan vara. Och när vi pratar om attribut här i trädet, ja, då får vi gå tillbaka till vårt 9 minus 5 gånger 2 exempel här. Och då låt oss använda den där grammatiken som jag alldeles nyss suddade ut. 9 är en faktor, 5 är en faktor, 2 är en faktor. Vi får ett nytt uttryck genom att ta uttryck minus term. Och sen faktorn 2 här kan tolkas som en term. Och vi kan skapa ett nytt uttryck av det uttrycket plus den term. Då har jag ett pars träd för 9 minus 5 plus 2 i enlighet med den grammatiken som vi nyss hade antagit. Och nu kommer de här attributen. Säg att jag vill räkna ut vad det här blir för någonting. 9 minus 5 plus 2. Ja, då kan jag sätta värden. Jag kan ha ett attribut som heter värde. Alltså värdet av det här deluttrycket. Och vad är värdet av den här faktorn? 9, ja, det är 9 förstås. Och om jag betraktar nian som en term istället för en faktor, vad var den för värde då? Ja, fortfarande 9. Om jag betraktar nian som ett uttryck istället för bara en term, ja, den är fortfarande värdet 9. Här från det här hållet så säger jag en faktor med värdet 5. Jag tolkar faktorn som en term, värdet är fortfarande 5. Och det här uttrycket då, nian minus 5, får ju också ett värde. Vilket värde har den då? 9 minus 5, 4 förstås. Och här borta så kan vi ha värdet 2 som skickas uppåt i trädet hela tiden. Tills vi kommer hit när vi ska räkna 4 plus 2. Ja, värdet här är 6. Man kan också ha andra attribut. Säg att ni vet att vi ser så funkar saker ibland ganska olika beroende på om det är heltal eller flyttal. Så då kanske vi vill i kompilatorn ta reda på, ja, vad är det för datatyp på det här uttrycket, 9 minus 5 plus 2? Ja, typen på 9, vad är det?
Han är ju heltal, int. Typen på femman är också int. Typen på tvåan är int. Och den här datatypen skickas ju uppåt på samma sätt. Om nian är en faktor har typen int, ja. Även om nian är en term så tänk oss de termen int. Och när den är ett helt uttryck så har det fortfarande int. Och på den här sidan så kommer femmans datatyp int att skickas uppåt. Och tittar man i C-standarden, om man tar ett heltal minus ett heltal, vad blir resultatet? Heltal. Så att typen på uttrycket 9 minus 5 är också int. Och sen kommer det en typ från andra hållet här, int, upp hit. Och vad händer här uppe då? Jo, då har vi ett heltalsuttryck, nämligen 9 minus 5, och så skriver plus 2. Som också ett heltalsuttryck. Ja, även där så blir datatypen int. Hade det stått 2,0 här, då hade datatypen varit double. Då hade det stått double där. Här hade det fortfarande kommit int. Men sen eftersom det var int plus double så hade resultatet där blivit double. Då finns det regler i C precis för vad det blir för typ. När man konverterar det här heltalet till double och sen plus double. Och det där, typ respektive värde, det är det som är attribut. Noderna i trädet får attribut, får egenskaper kan man kalla det. Och vad den syntaxstyrda definitionen gör, jo, det är helt enkelt att man skriver upp regler för hur vi skickar värdena. Vi sa ju till exempel att om vi är här uppe. Det finns ju en produktion i vår grammatik som säger att en term, ja, den kan bestå av en faktor. Och vad den semantiska regeln som hör ihop med den produktionen, jag skriver nu så här, produktion, och så skriver jag att semantisk regel, semantik har ju som jag sagt med betydelse att göra. Vad betyder det? När en faktor tolkas som en term. Jo, den semantiska regeln säger att termens typ är lika med faktorns typ. Jag skickar helt enkelt typen uppåt. Och när det gäller värdet, ja, då skickades det också uppåt. Vi kan ta en annan regel. Regeln att ett uttryck kan vara ett uttryck plus en term. Den som vi använder för att bygga den då. Ja, om vi tittar på värdet som är lättast. T, värde, eller rättare sagt uttryck. Och för att vi nu ska veta vilket U vi pratar om så kallar vi det ena för U1 där. Så att det där är U och det där är U1. U:s värde är lika med U:s värde och så plussar vi på T:s värde. Så den semantiska regeln beskriver vad nodens, den övre nodens attribut ska få för värde, vilka attributen ska få. Och attributet värde, ja, det blir då lika med U:s värde. 4 plus T:s värde 2. När det gäller typen, ja, då är det lite krångligt här, för då måste man ju använda de här typreglerna i C till exempel. Att kolla på om det är int och är int, ja, då blir det int. Om det är int och double så blir det double. Om det är int och float så tror jag det blir float. Är det float och double så blir det double och så vidare.
Så jag skriver U, punkt y är lika med lite krånglare. Och vi kan ha ytterligare något exempel. Det fanns ju en regel som sa att en term kan vara en term gånger en faktor. Jag kallar den andra termen för t. Ja, då har vi ju t punkt värde är lika med t1 punkt värde gånger f punkt värde. Så, den syntaxstyrda definitionen som vi har här, och den definierar vilka attributen ska få för värden i trädet genom att man skriver sådana här semantiska regler som talar om vad de får för värden. Och det spelar ingen roll egentligen i vilken ordning man så att säga utför de här tilldelningarna, så länge som man har tillgång till de värden som behövs. Om jag till exempel ska räkna ut den där fyran, ja, då måste jag ju ha den nian och den femman färdiga, så jag måste räkna klart, så att säga, eller räkna ut attributet V där, och jag måste räkna ut attributet V där innan jag kan räkna ut V. Men förutom det så är det ingen speciell ordning. Jag kan börja med den noden och sen den noden och sen ta den och sen ta den och sen den och den och den och den och sen den. Eller en eller annan noden. Så länge som jag har de attribut längre ner i trädet som jag behöver för att jobba med en högre upp. Okej, hänger vi på? Syntaxstyrd definition som är ett sätt att tala om vad är det par som ska skapa för resultat? Vad är det par som ska göra för någonting? Det var det första. Sen finns det ett annat sätt att göra samma sak nästan. Nämligen syntaxstyrt översättningsschema. Och vad innebär det? Ja, då jobbar vi, om vi ska förenkla och vara lite enklare, så då handlar det inte om att räkna ut attributvärden på noder, utan då är det programkod som vi stoppar in som gör någonting. Exempel. Och nu tar jag suddar ut hela det här. Det här trädet här. Samma bokstäver på tavlan som vi har. Ett uttryck är ett uttryck plus en term hade vi ju med i vår grammatik. Och sen lägger vi in print. Och för att inte vara allt för konkreta och C-programmering här så skriver jag print och inte print. Print plus. Vadå print plus? Jo, ett uttryck. Ja, ett uttryck består av ett uttryck plus en term. Och när vi väl har jobbat oss igenom det, ja, och då ska vi skriva ut plus. Och då skriver vi ut plus. Ja, vi antar att utmatning för det här uttrycket, det har skett medan vi parsar. Och uttrycket för den termen. Så att det vi gör när vi är klara med uttryck plus term, då skriver vi plus. Och det är ju post-it-notation. Och där motsvarar ju ett subträd som ett uttryck, ett subträd som en term. Och sen, när man har skrivit ut hela det och skrivit ut det, ja, då skriver vi ut plusset. Så då kommer plusset där. Hade vi gjort... så här. Flyttat in utskriften mellan uttryck och termer. Och
Då får vi inte postfix, utan vi får vad då för något? Ja, vanliga infix. Att vi skriver ut det här uttrycket, sen skriver vi plus och sen skriver vi den term. Då kan det bli fel med parentesområden och sånt. Men det struntar vi i fallet. Och en del andra saker, till exempel om jag har en faktor som jag tolkar som en term. Vi kommer ihåg när det trädet stod sådär till exempel. Ja, då hade jag en faktor och så tolkar jag den som att det är en term. Ja, vad ska jag göra då för någonting om det är postfixnotation? Det här ska jag inte göra någonting. För att om jag har skrivit ut faktor, jag har förmodligen skrivit 9 på den. Ja, sen visar det sig att den inte bara är faktor utan en term. Ska jag skriva ut något mer? Nej, det är ju redan klart. Så att i den här produktionen behöver jag ingen semantisk regel. Och det där är alltså skillnaden mellan syntaxstyrd översättningsschema och syntaxstyrd definition. Att i syntaxstyrd definition, som är, känns lite mer teoretisk kanske man kan säga, så lägger ni in regler som anger hur attributen ska sättas. Medan i den syntaxstyrda översättningsschema så stoppar ni in riktig programkod som körs. Och nu blir det ju plötsligt viktigt i vilken ordning det här görs. Här spelar det ingen roll i vilken ordning man gör det, så länge som man har tillgång till de värden som man behöver. Men här har det ju väldigt stor betydelse om jag skriver ut print plus, om jag gör det före eller efter andra utskrift. Så att här spelar ordningen roll. Och ni kommer sen att se när ni jobbar med den här parsergeneratorn Jack, eller Bison som generationen heter, att där stoppar man in vanlig C-kod här, nästan vanlig C-kod, i sådana här klamrar. Och så kommer Jack att generera en parser som, när man matar in data till den parser körs, så kör den här C-koden. Nu har vi egentligen inte sagt så mycket om hur parsen faktiskt fungerar. Vi har sagt att den ska göra det här. Den ska jämföra inmatningen med grammatiken som går för språket. Den ska antingen räkna ut attributvärden på det här sättet eller göra semantiska aktioner på det här sättet. Men hur den bär sig åt för att kolla om det här som kommer här, är det en faktor eller vad är det för någonting? Det har vi egentligen inte sagt så mycket om. Utan det kommer vi göra nästa gång när vi kommer in på parsning och hur den verkligen går till. Och vi kommer att se ett antal olika sätt som det kan göras på. Antingen om man gör det manuellt, det vill säga man skriver sitt eget lilla C-program, sin egen lilla C-funktion. Inte nödvändigtvis så liten. Som är parsen, eller att man skriver in grammatiken till Jack eller Bison och får ut automatiskt en färdig pars. Men det ska vi som sagt titta på mer nästa gång. Jag rekommenderar igen att ni tittar på grammatiken för datorspråk. Annars får jag bli klar för er, så har ni några frågor på detta. Vi har lite tid över, så ingen brådska och sluta. Jag tänkte inte säga mer.